20 år sedan kastade han bygghjälmen. Han hade sett en framtid. En dröm. Ett mål. Tack vare sin familj och en värmländsk vilja av stål övervann han alla hinder. Genom storm och eld. Över höga berg och djupa dalar. Trots varningar gav han sig iväg på sin resa. För han visste att vägen till framgång aldrig är rak. En rebell med ett syfte. Ett behov att förändra. Inte ett steg bakåt. Nu är han här. Starkare än någonsin.